I december 2022 träffade jag 10 unga formgivare som alla varit med i Möbeldesignmuseums utställningar Ex-Works. Det blev en serie samtal om utbildning, om designerrollen och om samarbete med industrin. I avsnitt 4 möter vi Simon Mattisson, Beckmans-studenten, som engagerar sig djupt i granbarkborrens skaluverkningar i skogen. Hans studie resulterade i en serie bänkar och hyllor 3D-printade av mjöl från skadat granvirke. Välkommen hit Simon Mattisson. Tack så mycket. Vad kul att få prata med dig. Det är kul att vara här. Vi ska prata lite grann om ditt examensprojekt som du ställde ut här i höstas. Granland. Men först tänkte jag att om du kunde berätta lite om dina studier och din bakgrund. För det är alltid intressant att veta. Så jag är 25 år gammal och från Uppsala från början. Men jag har bott i Stockholm de senaste 3 åren och gått på Beckmans designhögskola på formlinjen som en kandidat. Jag tror det på pappret står produktdesign eller något. Men det är väl lite av en blandning mellan allt möjligt. Möbeldesign, produktdesign, industridesign, inredningsarkitektur till och med. Trivdes du bra där? Jättebra faktiskt. Och då gick du innan Beckmans flyttade till Lidingö? Ja, så jag var i, jag vet inte vad man säger, de har ju haft flera lokaler, så även om man kan säga gamla lokalen, men den tidigare lokalen, precis, på Braegatan. Där vår träverkstad var inhuserad i ett gammalt restaurangkök med kakelväggar. Det var spännande ljudbild där när man körde justersågen. Precis, men innan du gick på Beckman så har du också haft någon förskola som de flesta har. Ja, och då gick jag på Ölands folkhögskola på Öland. De har en linje som heter Designskolan, som var min första introduktion till design och formgivning överlag egentligen. Och den leddes då när jag gick där av Lars Apelmo. Han kom ju från möbelbranschen tidigare, men han har varit där på den skolan ganska länge. Han var också på Linnéuniversitetet tror jag han har gjort. Ja, jag skulle ändå säga att han gjorde ett stort intryck på mig och hjälpt mig jättemycket och pusha mig inom design. Och jag har även hans blå overall, gamla blå overall, fick jag av honom när jag gick ut under förutsättningen att jag använder den. Så det försöker jag göra än idag. Så det var någon slags stipendium kan man säga. Jag vet inte riktigt om det var så speciellt. Jag kanske tjatade mig till den. Ja. Jag vet inte riktigt. Nej. Men den är i min ägo nu i alla fall. Han har betytt mycket för dig, uppenbarligen. Ja, men det skulle jag ändå säga på den tiden. Du, och sen ditt... Jag kommer ihåg när jag besökte Beckmans då inför den här utställningen Ex-Works vi gjorde. Så hade du precis fått in dina stora prototyper på den här serien Granland. Du var otroligt energisk och du hade ett eget rum, vet jag. Och var helt, du var väldigt nöjd tror jag med vad du såg just då där. Ja, nej verkligen. Och det, då när vi träffades så hade jag fått mina prototyper ganska nyligen. De produceras ju av Circlab som det heter i nordvästra Värmland, så det är väldigt långt härifrån. Och jag hade ju således inte möjligheten att testa i full skala innan. Och mina former var ju ganska svåra att göra typ kartongmodeller av. Eftersom det är väldigt mycket tredimensionella kurvor och sånt. Jag kände mig nog att jag hade väldigt mycket tur. Att det gick så bra. Jag hade ju också tagit beslutet att göra jättemånga möbler. Vilket... Under hela processen den tidiga processen med examensarbetet så pratade de mycket om att man inte skulle försöka göra för stora grejer eller för många grejer. Du var inte där på den lektionen. Det jag kände verkligen att min programrektor då, Margot, att när hon pratade om det här, vad man skulle försöka undvika i ett examensarbete, det kändes som att hon pratade lite till mig specifikt då. Men sen så gjorde jag ju det ändå och det gick bra. Ja, kan tänka mig det. Vi ska djupdyka lite i den möbeln naturligtvis, men först tänkte jag så här, nu är vi i december och det snöar ute. Och det är ett halvår sedan du gick ut till skolan och du har varit med om så otroligt mycket. För att du blev uppmärksammad, fick stipendium från Svenskt Tenn,
Fick ställa ut på Svenskt Tenn. Fick ställa ut på Nordiska galleriet. Ja, det har inte kommit än. Det är du ska göra. Jag ska göra det. Så det ser jag väldigt mycket fram emot. Ja. Och sen var du med på vår utställning här då på, under hösten. Och allt det här för en liten skalbagges skull, kan man säga. Ja, jag hade verkligen ingen aning om att det skulle få sånt genomslag. Men det var väl egentligen poängen med lite, eller motivationen till varför jag gjorde det här examensarbetet. Mycket handlade ju om att använda design som ett medel för att kommunicera och mer specifikt kommunicera ett miljöproblem. Närmare bestämt granbarkborren. De är enormt stort skadeinsekt. Ja. Vet du hur mycket skog som den förstör? Det här hade jag nedskrivet på handflatan när jag var här sist och pratade. Men jag kommer inte ihåg. Men det är... jag gör det. Du gör det? Okej. Okay. Ja, det är alltså mellan 2018 och 2021 så har den förstört 26 miljoner kubikmeter skog i södra Sverige. Och det är enormt alltså. Ja. Det är mer än vad den här stora stormen Gudrun åstadkom. Nej, men precis. Och det man får tänka på med kubikmeter då. Eller de kallar det skogskubikmeter. Mm. Och det är ju om man hade låtsats att granen då var i flytande form och hade fyllt en hel en gånger en meter kub. Så det är ju, om man tänker att det är då, vad sa du, 26 miljoner. Det är ju enormt mycket gran verkligen. Det är det. Och det här var ju inte heller ett problem innan den stora torkan 2018. Så det är ju på otroligt kort tid. Hur kom det sig att du intresseras för just detta? Har du någon anknytning till skog eller är du bara allmänt intresserad? Det är ju absolut sprunget ur att båda mina föräldrar jobbar med miljö på olika sätt. Mm. Och alltid varit mycket i friluftsområden och så. Men sen är jag ju uppväxt i Uppsala så jag har inte riktigt haft skogar runt knuten på det sättet. Men att det just kom att handla om granbarkborrar var egentligen ett resultat. Eller det kom från en midsommar innan jag satte igång med examensarbetet. Då firade jag med min släkt och familjevänner. Så var det en kvinna där som var inspektor, alltså typ skogsvaktare på Södra. Mm. Och så hamnade jag bredvid henne och så började vi prata om granbarkborrar. Och sen så gjorde vi inte så mycket annat det midsommarfirandet. Och då så nämnde hon liksom lite i förbifarten att det här kan ju du göra ett examensarbete om säkert. Och då hade jag andra idéer så då var jag alla så här, nej, det ska jag inte göra. Men det var ju spännande. Men sen så låg det liksom och gnagde det här. Eller hade det i bakhuvudet hela tiden liksom. Och sen så blev det så. Mitt examensarbete handlar ju om flera olika saker. Kanske lite för, det är väl för lite för många saker för att liksom kunna förklara i en hisspitch egentligen. Men en av de aspekterna var just att kommunicera miljöproblemet. Sen har jag håller ju på att utveckla den här träkompositen som möblerna är tillverkade med eller 3D-printade med. Och det kan vi gå in djupare på sen också kanske. Men så att liksom jag vill ta tillvara på det här skadade virket som annars bara bränns upp och blir till värme liksom, eller slängs. Men sen är jag ju också medveten om att vi i nuläget inte har jättemånga 6 meter stora robotarmar som kan 3D-printa. Så då hamnade fokus ganska snabbt i processen på just kommunicerandet av miljöproblem. Eller av det här problemet genom form då. Mm. Men också samtidigt att visa på ett alternativt användningsområde. När det gäller estetiken i de här möblerna ska jag säga, för det är ju många möbler, så har du sagt att du tar fasta på formen i de gångar som granbarkborren gör i trädet. Precis. Och det slogs jag slogs av det väldigt. Det var nog det första som slog mig när jag började läsa på. Att de hade
de gräver så otroligt spännande med tunnlar, gångar under granens bark. Och det är det som tar koll på granen också. Vad är det som händer där egentligen rent biologiskt? Det är kort sagt så kan man säga att barkborren egentligen kväver granen. All näring som granen tar upp från marken, som jag har förstått det, den går liksom upp där precis innanför barken. Så när granbarkborren, som ska jag säga också att den här, det är en skalbagge och den är 4-5 mm stor, så det är en väldigt liten skalbagge också som gräver väldigt små gångar. Men att det som händer då att då liksom stryps granen och kan inte riktigt ta upp näringen upp i trädet och så, sen dör. Och det går verkligen så otroligt snabbt att jag tror det var att 5000 granbarkborrar kan ta koll på en fullvuxen gran på en vecka. Helt otroligt. Så det är verkligen skrämmande. Och det finns inget sätt att skydda sig mot det? Det finns ju så här feromonfällor som man kan sätta ut. Mm. För mycket i den här processen med granbarkborrar, hur det går till, kretsar kring dofter. Och det är väldigt spännande faktiskt. Det börjar ju med att hanen kommer, och nu ber jag om ursäkt till någon potentiell på Skogsstyrelsen eller något sånt, om jag blandar ihop hanen och honan och så. Men det börjar med att hanen kommer till granen och sen så den hittar fram till den här granen för att granen sänder ut ett feromon för att den är stressad. Och den blir stressad egentligen till följd av många anledningar, men i nuläget anledningen till att det här är en sån pandemi för skogen som det är just till följd av miljöpåverkan. Så att torrt och varmt väder, kan man säga i korthet, stressar granar, och det är också väder som gynnar barkborren. Så granarna blir stressade, sänder ut ett feromon som säger att vi är lite extra sårbara nu. Granbarkborrehanen kommer dit och börjar gräva en liten gång, och det känner granen av, och då så försöker granen att kväva de här granbarkborrehanarna eller dränka dem i en speciell kåda. Men granbarkborren är smart, så de här hanarna som sitter i granen då, de liksom käkar upp den här kådan istället. Och sen så gör de ett nytt feromon av kådan som liksom granen har som försvarsmekanism. Som den hanen i sin tur skickar ut för att sen attrahera honor. Och då har hanen hunnit gräva en liten parningsgång. Och sen så möts de där och romantik uppstår. Och sen så gräver honan de här gångarna som liksom, man kan nästan, jag vet inte hur man ska förklara det, men det ser lite ut som ett så här stiliserat blad nästan, tycker jag. Alltså nervverk i ett blad, kan man säga. Verk, exakt. Där honan då lägger sina ägg och sen fortsätter hela cykeln sen. Sen går det snabbt. Ja. Du är ju verkligen påläst på det här, så jag tror skogsstyrelsen kan nog ge det okej på den beskrivningen. Jag hoppas det. Jag hade ju turen att få lite tips från dem. Jag hade en granne som jobbade med att stoppa borrarna. Mm. De har ju, eller min familj i Uppsala ska jag säga, hade en granne som jobbade med att stoppa borrarna. Och det är just det heter. Det finns liksom en samverkansorganisation, eller vad man ska kalla det, vid namn Stoppa borrarna. Som där Skogsstyrelsen, så tror jag SLU, men också liksom alla de största skogsägarna i Sverige, SCA, Södra, Holmen tror jag, ingår och liksom samarbetar just för att komma fram till någon lösning på det här problemet. För som jag egentligen, eller som jag försöker leda in till, så är liksom det enda man egentligen kan göra som fungerar om du har ett barkborreangrepp, det är att som skogsägare se till att forsla ut den attackerade granen så snabbt som möjligt. För att förhindra spridning. Exakt.
Och det sätter ju en enorm press på individuella skogsägare att hålla koll på varje enskilt träd liksom. Och det går ju inte. Alltså, det finns ju väldigt många träd i skogen. Då blir det kalhyggen istället. Ja. Men du, då kommer du till Beckmans med den här idén och säger att det här ska jag jobba med. Och jag antar att du hade då redan lite som lite tankar vad det skulle bli utav det här. Och sen blev det någon slags, inte kemisk process, men du tog ju fram ett material. Mm. Det är jag lite nyfiken på, hur de tankarna gick då. För sen så är det ju värt att nämna också att det här projektet handlar ju väldigt mycket om additiv tillverkning. Mm. Eller rättare sagt storskalig 3D-printing. Som ju är ett sätt att producera som skiljer sig väldigt, väldigt mycket från egentligen alla andra sätt man kan producera föremål på. Och den idén jag fick, för jag hade sysslat med mycket med småskalig 3D-printing innan och 3D-printat grejer liksom. Ja, det gör man väl inom utbildningen? Ja, exakt. Och då hade jag fått reda på liksom, eller läst på lite om de här träkompositerna som finns. Där man blandar ett trämjöl typ med bioplaster, och då är det oftast PLA som är gjord av sockerrör och majsstärkelse tror jag. För att sen 3D-printa med. Och hela anledningen till varför granbarkborren innebär så stor ekonomisk förlust för svenska skogsägare också. Och det handlar ju om att hållfastheten i det här virket inte kan garanteras, för när trädet dör och det är för långt gånget i alla fall, så får trädet röta och man kan inte bevara hela virkesvärdet. Och då så finns det inte så mycket annat man kan göra med det än att bränna upp det. Om man inte istället mal ner det till ett mjöl där det inte spelar någon roll vad den ursprungliga plankan har för hållfasthet, och 3D-printa med det istället. Mm. Men det var en metod som det var det du tänkte dig. Det fanns ju inte tidigare den idén, eller? Så träkompositer finns. Mm. Men träkompositer med trä från granbarkborrskadat virke, det är ju ja, min grej antar jag. Så det är snarare, det är ingen unik kemisk process liksom. De som bygger mina möbler har liksom maskinerna för att göra sådana här material. Det är just källan som är ny. Du kan ha satt igång någonting där. Men jag hoppas det faktiskt. Det är väl det som är målet. Mm. Men jag antar att du fick lite hjälp också externt under det här projektet. Du har redan berättat om din familjs kompisar som kan skog. Men du fick också hjälp rent tekniskt då utav ett företag. Ja, så Erik och Johan, Erik Kilgren och Johan Bräcke på Circle Lab i Torsby. De var ju till enormt, enormt stor hjälp verkligen under processen, och det hade verkligen inte blivit några möbler om det inte vore för dem. Som bidrog med jättemycket teknisk expertis. Men också såklart att de ens ville hjälpa mig och testa det här. Och jag samarbetar fortfarande med dem. Så det, jag är otroligt tacksam för dem. Mm, extern kompetens var viktig. Extremt. Fick du bra respons också från skolan i det här projektet? Ja, jag blev handledd av min programrektor som jag nämnde tidigare, Margot Barolo. Och Louise Barton. Och de var också till extremt stor hjälp skulle jag säga. Jag har gått igenom hela min designutbildning utan att egentligen lyssna på lärare. Eller göra som de säger. Och tyckte att jag vet bäst själv liksom. Men under examensarbetet så... Ja, det är väl kanske poängen med utbildningen antar jag. Men då så började jag lyssna på lärarna och insåg att det var ju en ganska bra grej. Så jag fick jättemycket hjälp, jättebra hjälp av Margot och Louise under processen. Jag gissar att du har lyssnat på dem fast du inte har velat det ändå under utbildningen. Ja, absolut. Men du, spännande tycker jag.
vad, om vi tittar på själva formgivningen, nu har vi pratat om materialet och tekniken, för de som inte vet så kan du väl bara säga någonting om hur 3D-printing går till. Innan vi hur ska pratar. Man förklara det på enklaste möjliga sätt? Tänk att det är en sprits som man gör glasyr på en kaka med. Det fungerar ungefär som en sprits. Mm. Så du har antingen en rulle med ett filament eller som nu i mitt fall pellets med det här materialet som alltså är fast. Men det är ju, innehåller ju en termoplast och termoplaster smälter vid värme. Så då hettar man upp den här spritsen till 200 grader ungefär. Och då smälter materialet och man kan då spritsa med det. Och just printing i 3D-printing innebär att den gör det av sig själv liksom. Mm. Det är inte jag som styr maskinen. Nej. Utan jag skickar liksom en datorfil. Ja, du programmerar in kurvorna. Exakt. Och sen fyller den på det här varv efter varv tills du är nöjd. Precis. Och jag använder mig av en teknik inom 3D-printing där om man ser på mina möbler så kan man tänka att alla de är printade, de är utskrivna liggandes. Så då går den här spritsen då, eller extruden som det heter, den går hela varvet runt kan man säga. Så den slutar liksom aldrig printa, den bygger bara lager på lager på lager på lager. Så om man följer en kurva på en av mina hyllor så kan man liksom följa den hela varvet runt. Och det gör så att det blir noll spill i produktion, vilket är väldigt bra. Det blir en organisk form. Kan man säga. Det blir det också, men det är nog mer grad. Ja, det är nog mer ett smakval, eller delvis i alla fall. Ja, men jag kan väl säga att det finns inte så mycket förebilder till just den formen du har valt. Nej. Det finns några, jag tänker på Ron Arad ibland, han har ju gjort lite sånt där, men inte alls som dina grejer. Nej, jag är också i alla fall i min ungdom, nej men fram tills nyligen varit ganska dåligt påläst också om gamla, tidigare formgivare och så. Nu försöker jag verkligen lära mig. Och man lär sig ju lite mer med tiden. Men nej, jag hade inte direkt någon speciell formgivare som inspiration. Nej. Utan man kan väl säga att hela det jag menar med att använda design som ett medel för att kommunicera det här problemet med granbarkborrar, det handlar ju alltså om att möblernas former är sprungna ur spåren som granbarkborrarna gräver. Ja. Där slöt vi en cirkel kändes som vi varit inne på ganska länge nu. Ja, men det kan ju ha vissa drag av jugend kan man säga om man tittar på åtminstone den möbeln du ställde ut här. Mm. Sådär. Men om vi pratar om det funktionella, vad är tanken med de produkter du gjorde till examensarbetet? Kan vi använda dem? Absolut. Och det var ju kul när folk började, eller när jag testade att sätta mig på min sitt. Jag gjorde en sittmöbel och 5-6 hyllor. Just det. Och den här, eller sittmöbeln är också en hylla i och för sig, den är lite både och. Men att den gick att sitta på. Det var väldigt roligt. Mm. Eftersom det var första prototypen liksom. Men så den går att sitta på och hyllorna går att ställa saker på. Det går att använda. Mm. Och man kan väl säga att min tanke, och det här sa jag liksom aldrig då i början. För att jag inte typ ville stänga några dörrar. Men alla möbler i den generation 1 som jag kallar det var tillverkade som display och förvaringsmöbler för butiksmiljö. Mm. Så de var inte riktigt gjorda för att kanske hålla 100 böcker som en bokhylla, utan kanske mer ha ett objekt eller flera objekt i någon sorts, man ska kalla det, rumslighet nästan inom möbeln och som lyfter upp föremålen och visar upp dem. Mm. Men det är hållbart, alltså det funkar. Ja. Du var en av dem verkligen få avgångsstudenter som fick mycket, mycket press. Och vad har det betytt för dig? Vad har du fått för reaktioner egentligen efteråt?
Nej, men det har verkligen varit lite, lite galet nästan. Jag tyckte det var väldigt jättekul att liksom hamna i tidningen och sådär. Och att folk ville prata med mig om det och fråga massa frågor och jag fick prata om granbarkborren hur mycket jag ville nästan. Och det har betytt jättemycket, alltså på massa olika sätt. Jag har fått mycket bättre självförtroende också, liksom, alltså bara en sån sak. Eller kanske typ ett litet kvitto på att jag är inne på rätt spår. Mm. Och hur ser spåret ut framåt då? Ja, jag jobbar ju fortfarande med Granland. Mm. Och där så har jag lite utställningar inplanerade. Så dels så ska jag ha en utställning på Nordiska galleriet. Sen så ska jag vara med i Ung Svensk Form. Och lite andra grejer. Så jag håller ju på och gör nya möbler. Jag har lite... om man är en hugad spekulant kan jag göra specialmöbler åt folk också. Mm. Det är ju hela det som är så spännande med 3D-printing, att du behöver inte investera 1 miljon kronor i att tillverka något verktyg i fabriken som sen ska användas för att böja någonting. Utan det är ju bara, det spelar ju bara, den som spelar roll är hur snabbt jag kan designa. Liksom. Mm. Roboten kan ju göra vad som helst. Mm. Men du, då blir jag lite nyfiken på vad kostar det då? Om man jämför med de kostnadskalkyler som används generellt i möbelbranschen, vad man lägger på liksom för påökning och sådär, för att det ska gå runt, så är det absolut hållbart. Det som är ett problem just nu, eller inte ett problem men en begränsning kanske, är ju skalbarheten, att det just inte finns så många maskiner än så länge. Men det tror jag kommer snart också. Men du, vad gör du nu då? Förutom, för nu, jag förstår att du håller på mycket med det här projektet fortfarande, men det är inte det enda du gör om jag har förstått rätt. Nej, så nu jobbar jag på ett ställe som heter Värmeverket som ligger i Bredäng. Och Värmeverket har inte öppnat än, men när det öppnar så kommer det vara Skandinaviens största creative space. Och vad det innebär. Så det har ingenting med att producera värme och varmvatten att göra? Nej. Däremot, vad kul att du nämner det. För däremot är det inhuserat i den nedlagda panncentralen i Bredäng. Därav namnet. Mm. Så förut gjorde den det. Men nu används den för att skapa en annan typ av energi. Mm. Kreativ energi. Det där har du tränat på. Det var inte jag som kom på det heller. Men nej, precis, så att man kan väl säga, tänk att Fryshuset och en konstnärlig högskola skulle få ett barn. Då hade det blivit Värmeverket. Så när vi väl öppnar så kommer verksamheten gå ut på att i olika steg ge unga människor med, i olika nivåer av, vad ska man säga, med olika nivåer av expertis och kunskap inom olika kreativa fält, möjligheten att, ja men, allt ifrån att testa på till att utvecklas och till att faktiskt leva på ett kreativt yrke. Så jag jobbar där som med designer, in-house designer och inredningsarkitekt. Så då jobbar jag dels med hur saker ser ut idag och också hur saker kommer att se ut i framtiden. Så då har vi även en arkitekt som jobbar med oss som heter Sergio Montero Bravo, som jobbar med byggnaden och jag jobbar med det som är i byggnaden. Så jag egentligen inte jobbar inte med själva verksamheten, utan jag jobbar med lokalerna. Hur kom det sig att du fick det jobbet? Det är en ganska rolig historia faktiskt. Jag bor ju i Bredäng och egentligen är det, fick jag det jobbet av samma anledning som jag sitter här idag, det vill säga mitt examensarbete. Så i maj när min examensutställning höll på att skulle stänga inom ett par dagar,
så kom jag in där i utställningslokalen och liksom slogs av, shit, jag har ju gjort 7-8 jättestora möbler och jag bor i en etta som redan har möbler. Så jag har ingenstans att ställa dem, vad ska jag göra? Och då hade jag varit, eller hört talas om värmeverk, jag bodde ju precis bredvid, men liksom gått förbi där varje dag och liksom tänkt så här, vad är det som pågår där inne egentligen? Det var lite så här konstiga lampor som lyste och människor som sprang runt. Och då fick jag tag på, för då tänkte jag, men det är ju jättestort att se typ öde ut, så där kan jag säkert ställa in mina möbler över sommaren. Det är bara så, ställa in dem där. Ja. Så då fick jag tag på grundaren Leo. Leos telefonnummer, ringde upp honom, förklarade mitt ärende och var liksom så här, skulle jag kunna ställa mina möbler någonstans i något rum och se bara om ni har plats? Och då så, jag kommer ihåg så tydligt vad han svarade. Att då sa han, om du vill ha ett förråd, då kan du gå till Tjurgård. Men om de är nice, då gör vi något med dem. Så då skicka lite bilder till mig så hör jag av mig i veckan. Så skickade jag lite bilder till honom. Så ringde han upp efter 10 sekunder och var så här, nu tar du hit dem nu, liksom på en gång. Okay. Sen så blev han investerad i projektet liksom, och tyckte väl det var spännande. Så började jag hänga där under sommaren. Så en dag så kom han in till mig och var så här, Simon, ska inte du börja jobba här? Och jag sa, en grej. Borde jag göra. Så jag har faktiskt, det första jobbet jag har fått där jag varken har visat portfolio eller CV. Nej. Tror inte jag har gjort det än ens. Så det är verkligen inga gamla meriter där. Du har haft mycket medvind. Ja, verkligen. Men du, det här låter ju väldigt spännande. Och då får du se vad det utvecklas till. Du har ingen tidsbestämd, utan du jobbar så länge det behövs, antar jag. Ja. Och som kortast är nog där till sommaren. Mm. Alltså jag hade ju egentligen som ville, alltså jag tänkte ju egentligen när jag fick frågan att så här, nej, jag ska utomlands och liksom jag ville vara praktikant eller liksom junior designer hos någon av mina idoler ute i världen typ. Men sen så insåg jag ju att värmeverket, det var möjligheten att få liksom sätta sin prägel på en sån plats att, ja. Men nu har jag ju så kul där, så jag vet inte riktigt. Jag kanske kommer, de kanske inte blir av med mig på ett tag. Vilka är dina idoler ute i världen då? Tänkte faktiskt på det här häromdagen. Forma Fantasma, absolut. Mm. Och jag hade en ursprunglig, innan jag bestämde mig för att jag skulle ut i världen och vara praktikant, så var min plan att jag skulle ta en master på Eindhoven på den linjen som Forma Fantasma huserar i eller styr över. Men sen så, ja, nu känner jag mig väldigt kluven till om jag ska ens ta en master överhuvudtaget. För det är ju, kanske inte du behöver bestämma nu. Nej, men det är så kul att jobba liksom. Men så Forma Fantasma, absolut. De sysslar ju med väldigt med design på ett innovativt sätt kan man väl lugnt säga. Ja, på många plan. Och de sysslar ju också med att använda design som kommunikation. Mm. Och det är ju det som egentligen intresserar mig mest med design. Mm. Utöver dem så tycker jag väldigt mycket om Kwang Ho Lee också. Och hans möbler och formspråk. Det är nog, hans formspråk är nog det som har haft mest påverkan på mig, tror jag. Vad häftigt. Mm. Du, jag skulle vilja ge dig ett gott råd. Och det är att du sparar en av dina möbler från examensprojektet för framtiden. Att sälj inte dem nu, utan behåll något. Okej, vad spännande. För den har blivit så, alltså projektet har blivit så uppmärksammat, så att nu tänker jag ur samlings- och samlarens synvinkel att det kan säkert vara bra för dig att ha den kvar. Okej, men när vi stänger om mikrofonerna kan vi ju förhandla om ni vill ta någon till er samling. Permanentera det. Var inte därför jag frågade. Nej, jag skojar bara. Men det, så kan det bli. Det är ett bra råd. Det ska jag tänka på. Jag tror det kommer att gå väldigt bra för dig, Simon. Tack så mycket. Ska vi sluta där? Mm. Tack för att du kom hit. Tack för att jag fick komma.